När bolaget säger hoppa, då ska du fråga var? Hur högt? Hur högt och hur många gånger? Och sen sätter du igång och hoppa. Och har du andra frågor, då frågar du medan du hoppar. Effektiv kommunikation är framgångsrik överföring av känslor, idéer och åsikter. Är jag med? Information. Den första sak som vi hittar här är någonting som heter ritualer. Och ritualer är handlingar, gillat eller ogillat, fast tillåtet. De upprepas och blir vanor. Och dessa vanor, gillat eller ogillat, fast tillåtet, upprepas och blir ritualer, det som sitter i väggarna. Vad är det vanligaste i business? Dialog eller... Vet ni vad det är? Någonting som vi kallar för kollektiv monolog. Då människor pratar åt varandra istället för med varandra. Jag lovar dig. Och det är ganska lätt att upptäcka, för en kollektiv monolog kännetecknas av nästan inga frågor. Dessa störningar är det som är nyckeln till effektiv kommunikation. De måste bort. Framgångsrikt överförande betyder att jag får fram ett budskap och kommer förbi dessa. Eller tagit bort dem i förskott. Det vanligaste är när jag skickar och jag upptäcker störningar. Det vanligaste, och tror nog, är att jag bara fortsätter skicka. Hur vill du fundera? Tänk lite nu. Tänk på dina tre viktigaste relationer. Och hur är kommunikationskultur? Alltså vad är hälsotillstånd på kommunikation i dessa relationer? Good, bad or otherwise. Föreställ dig ett år fram. Vill du ha det på samma sätt eller ska du ha förflyttat sig någonting? Är alla med på frågan? If you want corn, plant corn. Vill jag ha det på ett annat sätt, då vill jag att du ska fundera på vad behöver jag göra för att vi ska hamna där. Kultur, alltid utifrån dina perspektiv. Vad behöver jag göra för att vi ska hamna där?